Om den är... Ja, nu så kom den igång. Jag stängde visst av den. Så jag hoppas den inte var på innan. Under lovsången liksom. Det hade inte varit roligt för er som sitter hemma. Låt oss be. Herre, tack att vi får be om den heliga ande. Det är ju inte bara idag som vi gör det. Även om vi påminns idag om den gode heliga anden. Utan vi ber ju varje dag, vi ber ju varje söndag att du ska komma heliga ande. Därför om inte du kommer och gör ditt verk mitt ibland oss, då blir det liksom ingenting. Utan vi är så beroende av att du trivs hos oss, att du bekänner dig till den här gemenskapen och till vår gudstjänst och till alla andra gudstjänster som firas i Örkelljunga och runt om vårt land. Därför att det är du som gör verket, det är du som öppnar våra hjärtan, det är du som talar till oss. Och det är du som liksom för oss framåt inför tronen, in mot lammet Jesus Kristus och in mot Fadern. Så vi är så beroende av dig heliga ande varje stund i våra liv. Men också i en gudstjänst. Så tack att vi får tillbe dig tillsammans med Fadern och med Sonen. Tack att vi får upphöja hela treenigheten den här morgonen. Hela gudomen får vi upphöja och bara proklamera den seger som Jesus gjorde på Golgata kors. Det är därför vi kan stå här. Det är därför vi kan be om den heliga ande. Så vi tackar dig för det och ber att du kommer nu med din kraft och styrka ännu mer över oss. För redan nu, Herre, tacka för de hälsningar som du har gett oss idag. Det är så gott när du får tala och vi får höra vad som finns på Faderns hjärta in i vår tid. Så jag tackar dig, Herre, för de hälsningar och ber för de personer som fick den här hälsningen förut. Tack att du möter dem i Jesu namn. Och så lägger vi det nu, ordet som ska delas i dina välsignade händer. Amen. Ja, Eva-Lotta Kjellberg heter jag. Och det här med att prata om den heliga ande, det är spännande. Men att vara med den heliga ande, det är ännu mer spännande. Men att vandra med den heliga ande, vet du, det förändrar våra liv. Så det är ju det som du och jag är kallade att göra. Inte bara att tala om den heliga ande. Inte bara att vara med den heliga ande, utan vi ska vandra med den heliga ande varje dag i våra liv. Och det är väldigt spännande. Och jag kan ju säga det att efter jag kom till tro på Herren, det är många år sedan som ni vet, så upptäckte jag den heliga ande. Jag visste ingenting om honom innan. Det var liksom någonting man sa i slutet i Fadern, Sonen och den heliga andes namn. Det var ungefär den nivån det låg för mig i min kunskap. Men så fick jag börja lära känna den heliga ande. Och ju mer jag har lärt känna honom, ju mer känner jag, måtte jag bara få bli mer fylld av honom. Måtte jag bara få bli mer mottaglig för hans närvaro i mitt liv. För att jag känner liksom, jag klarar mig inte alltså. Jag klarar mig inte en dag utan att få liksom ny kraft, ny styrka, ny vägledning från den heliga ande. Men det här har ju varit en vandring för mig, det måste jag säga. I början så var den heliga ande lite suspekt. Och sen så blev den heliga ande bara massa känslor. Därför man kunde känna någonting när man fick möta den heliga ande. Och det är sant, det kan vi faktiskt få lov att göra. Det är underbart med den heliga ande. Han bekräftar också våra känslor. Men nu så har jag ju förstått att den heliga ande är ju allt faktiskt. Utan honom så förstår jag inte vad Guds ord säger och ingenting. Så det har varit en vandring för mig faktiskt. Det här med att lära känna den heliga ande. Och jag tror att det är så för de allra flesta av oss. Att vi liksom lär känna honom. Precis som du och jag lär känna Jesus och Fadern. Så är ju det en relation som vi kan ha. Där vi liksom från början har en bild av vad det är. Liksom, vem Fadern är, vem Jesus är, vem den heliga ande är. Men sen ju mer vi vandrar, ju mer vi lär känna Gud, ju mer vi läser i hans ord och så vidare, så ju mer får vi också lära känna personen helig ande. Så det är härligt. Nu tänkte jag att vi ska läsa vad Jesus säger om den heliga ande i dagens evangelietext. Och det är från Johannes 14, 25 till och med 29. Vi ska ha några bibelställen idag som jag tänkte vi skulle titta på. Så har du Bibeln så får du gärna ta fram den, eller också får du lyssna. Och som vanligt så säger jag till de få som får vara på den fysiska gudstjänsten här. Vi är ju några få stycken här idag. Men det är härligt att ni är här, måste jag säga. Verkligen. Så finns det biblar där bak för den som vill ha.
Då läser vi Johannes 14, 25-29. Detta har jag sagt er medan jag ännu är kvar hos er. Men hjälparen, den helige ande som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Frid lämnar jag åt er, min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Låt inte era hjärtan oroas och tappa inte modet. Ni har hört att jag har sagt er, jag går bort och jag kommer till er igen. Om ni älskar mig skulle ni vara glada över att jag går till fadern, för fadern är större än jag. Nu har jag sagt det till er innan det sker, för att ni ska tro när det har skett. Så det här är ju då från Jesu avskedstal, eller vad man ska säga, som han håller då precis innan han ska gå mot korset. Det är precis innan påsk det här. Så att jag brukar säga ibland att det han säger här, det är lite grann som hans testamente. Och så säger han liksom vad som ska komma då efter att han har lämnat jorden, nämligen den helige ande. Och jag har då satt en rubrik här för dagens predikan. Jag tyckte jag liksom fick den till mig på något vis, jag vet inte, men jag har tagit den i alla fall. Och då har jag satt så här, anden, det himmelska limmet. Tänkte att det får vara liksom det som vi får stå på idag. Anden, det himmelska limmet. Och den heliga ande då, det är ju någonting som du och jag inte kan välja bort. Så är det. Alltså vi kan inte säga så här som troende. Nej, den heliga ande vill jag inte ha. Nej, det förstår man inte på. Det får vara så. Utan med Jesus det räcker liksom. Då är jag nöjd. Ja, Jesus är ju faktiskt väldigt viktig. Annars så kommer vi inte in i himmelriket. Men vi kan inte ta bort den heliga ande hjälparen. Därför vi behöver honom i våra liv för att kunna liksom leva tillsammans med Herren. Han behöver vi, han är nödvändig. Han är faktiskt limmet i våra liv. Han är limmet i den här gemenskapen här. Han är limmet i kyrkorna här runt omkring i Örkelljunga och i kyrkan i hela vårt land, så är han limmet. Men han är också limmet i den världsvida kyrkan. Så är det han som liksom limmar ihop Guds folk på olika sätt. I olika sammanhang, i olika församlingar, i olika traditioner. Så är den heliga anden limmet som gör att vi faktiskt kan mötas trots våra olikheter. Och jag vet inte om du har träffat kristna människor från andra delar av världen eller från andra samfund, från andra traditioner. Och så har man möts liksom kanske inom gudstjänst eller man har möts på olika sätt. Och så känner man bara hur det bara tjoff, det bara kopplar ihop va? Det bara känns som att men vi hittar varandra med en gång. Det finns någonting som gör att vi bara kommer samman. Och vet du vad det är? Det är limmet som limmar ihop oss. Tillsammans, trots att vi kan vara väldigt olika. Och jag har ju gjort det vid några tillfällen. Och en sån där tillfällen, ja, ni som finns här, ni skrattar nu, för jag pratar ju alltid om detta. Men så är det, vissa saker har man ju som favoritgrejer. Men en sak som jag har upplevt då ganska tydligt är när jag har varit i Tanzania. Ja, för Lillemor förstod det här, så att ja, det var det hon skulle säga, precis. Ja, just det. Men där möter man ju kultur som är väldigt annorlunda. Och vid några tillfällen då så har jag fått glädjen att vara med när masajerna har haft sin speciella gudstjänst i Dodoma. I en lutherkyrka i Dodoma. Och jag bara älskar de där gudstjänsterna. Det är fantastiskt härligt. Men det är så annorlunda våra gudstjänster, det kan jag ju säga. Då står man fram i koret här, allihopa liksom. Och så står man i ring och sådär. Och så står man där och bara lovar Herren. Och man sjunger och man hoppar och man dansar och man grejar och har sig liksom. Helt annorlunda. Och sen predikan är också helt annorlunda och i språket förstår jag ingenting utav och långt är det och allt är annorlunda och så dricker de mjölk efteråt och det är ännu annorlunda, fast det är väldigt gott men det är annorlunda och så. Ja. Och så finns jag med även masajkvinnor med och så här i de här gudstjänsterna och så. Men trots att vi är så annorlunda, trots att vi har en sån annorlunda gudstjänstkultur, trots att vi lever så annorlunda liv, så är det som att vi trots det bara connectar. Ja, därför det är limmet som bara liksom för oss samman i en sån gudstjänst. Jag förstår inte språket, jag förstår inte vad de gör när de dansar, men jag känner tonen från himmelen.
Och det kan lika gärna vara när man är i andra gudstjänsttraditioner här i Sverige. Till exempel om jag skulle gå på en del som man då kallar för en väldigt högkyrklig gudstjänstform. Där man har lite mera rökelser och där man har mycket av de här yttre sakerna. Så för mig kan vara lite främmande. Jag trivs ju i en sån här situation som vi har här. Men jag kan ändå känna när man kommer in bland de syskonen i sådana lite annorlunda traditioner. Hur det bara finns en ton, va? Limmet finns där. Och så bara vi limmar ihop. Därför att vi har den helige ande. Och då möts vi på något vis ovanför allt det där som kan vara det som skiljer oss åt. Och det kan vara även så att man kan möta människor då som har en annan uppfattning om mig som kvinnlig präst. Till exempel. Och har de ser Bibeln på lite annorlunda sätt. Men jag kan ändå känna att jag kan möta dem och vi bara connectar i alla fall, va? Därför att det finns något annat som limmar ihop oss än våra teologiska åsikter. Det finns en ton från himmelen. Och därför är den helige ande så viktig för dig och mig. För jag kan också gå in i sammanhang där jag liksom är van vid traditioner, är van vid liturgin och van vid hur det ser ut och så. Och jag känner bara, nej men här passar jag inte in. Jag vet inte om du har märkt det också. Här passar jag inte in. Även om allt det är som jag är van vid så kan jag ändå känna, nej men här möts vi inte. Därför någonstans så finns inte en helig andes connection där. Tonen från himmelen finns inte där. För så är det ju faktiskt också i våra olika sammanhang. Ibland så är det inte så att vi bjuder in den helige ande. Tonen från himmelen fattas. Och då känner jag direkt att ja, det var ju fint och bra. Men det var inte det där, va? Så att jag vet inte, de ler här kan jag säga för er som inte ser det där hemma. Så jag tror nog att de har upplevt det och kanske har du också gjort det. Där hemma upplevt hur man kan liksom hålla eller komma samman och känna att man faktiskt trivs med människor från olika delar av världen. Därför att limmet binder oss samman. Så det är alltså den helige ande som skapar ett folk åt Gud. Trots att vi är vita och svarta och långa och korta och smala och breda, gamla och unga och ja, allt vad vi nu är. Så är det den helige ande som är limmet. Så du och jag är så beroende av den helige andes liv i våra egna liv. Därför han är alltså limmet. Och Paulus skriver i Efesierbrevet 5 och 18 så skriver han så här. Låt er uppfyllas av anden, skriver han. Och det här är ju en uppmaning. Det står liksom inte så här, jo men ni kan någon gång låta er uppfyllas av en helig ande. Eller om ni känner för det kan ni låta er uppfyllas av en helig ande. Nej, han säger låt er uppfyllas. Det är nästan som en befallning, fast en väldigt positiv befallning måste vi säga. Låt er uppfyllas. Ta emot den helige ande varje dag i era liv. Och det betyder alltså att du och jag, vi behöver liksom medvetande göra det och ställa oss i en position där vi också tar emot den helige ande. Alltså vi behöver liksom göra rum för honom i våra liv. Det sker inte riktigt automatiskt så. På ett sätt gör det ju det, för att när vi kommer till tro och blir döpta i Jesu namn och sånt, så får ju vi den helige ande i våra liv. Men sen behöver vi liksom komma och säga till Herren, jag vill ha mer av den helige ande. Så jag menar, varje kristen har den helige ande. Så det måste jag säga, så inte någon tänker att jag har kanske inte den helige ande. Ja, men du kan inte bekänna Jesus som Herre om du inte har den helige ande. Så alla kristna som bekänner Jesus som Herre och frälsare i sitt liv har den helige ande. Så känn dig helt lugn i det. Men vi kan få mer av den om vi ställer oss i en position där vi vill låta oss uppfyllas. Och man brukar ju säga så här ibland om den helige ande att han är som en gentleman. Att han tränger sig inte på dig och mig. Jag menar, säger vi så här, nej men jag vill inte ha mer. Jag är nöjd. Jag känner att nu vill jag inte. Inte hit men inte längre. Nej, okej. Då kommer det dit men inte längre. Mm? För han liksom känner ju av våra liv. Så han är en gentleman. Så därför behöver man aldrig vara rädd för en helig ande. Eller känna, vad ska hända nu liksom. Hur vad läskigt det här var. Utan han följer på något vis våra liv. Men säger vi då så här till den helige ande, kom, jag vill ha allt. Ja, då kommer han också på olika sätt i ditt liv och ger dig allt. Kanske inte med en gång, men under din vandring med honom. Så får man uppleva bara mer och mer och mer och mer och mer om vi är mottagliga för detta. Så låt oss ständigt be, låt er uppfyllas. Och jag brukar faktiskt börja min morgon så här, så ofta jag kan. Gör jag inte det någon gång emellanåt, jag kanske inte hinner, så tycker jag hela dagen blir konstig. Men jag börjar med tre saker, jag börjar med kaffe.
Väldigt viktigt med kaffe. Det är det första som åker på morgonen, så är det kaffebryggan. Kaffet, bibelläsning och bön. Jag sitter vid köksbordet hemma. Kaffe och bibeln, och så läser jag och sen ber jag. Det är det första som sker i mitt på morgonen så ofta jag kan. Och varje morgon faktiskt när jag sitter så där så ber jag. Kanske inte varje morgon, ska jag inte ljuga, men ganska ofta i alla fall, de flesta gångerna, så ber jag så här på morgonen: Helige Ande, kom in i mitt liv. Helige Ande, jag är så beroende av dig. Kom och bara fyll på mig för den här dagen. Led mig för den här dagen. Ge mig kraft för den här dagen. Visa mig, Herre. Ge mig ord om jag ska prata med någon och så vidare. Så det gör jag varje morgon nästan när jag sitter med Herren så. Och det är bara ett tips jag vill ge till dig. Alltså börja morgonen med att säga: Helige Ande, välkommen in i mitt liv. Kom, jag är beroende av dig idag. Ge mig ögon så jag ser vad du ser. Ge mig öron så jag hör vad du hör idag. Hjälp mig, Helige Ande, att vandra med dig. Och så säger ju den helige, eller Jesus säger ju så här, för att vi behöver en Helige Ande. Vi sjunger ju om källan här. Hur började den salmen? Gud är en källa. Nej. Guds källa, så börjar jag. Ha vatten till fylles, just det. Och nu ska vi läsa om Jesus som säger detta faktiskt i sitt ord, att den Helige Ande är källan. Så då går vi till Johannes 7. Och så ska vi läsa verserna 38-39. Och det är ju på lövhyddohögtiden som vi kommer till då. Jesus är där i Jerusalem. Johannes 7, 38-39. Nej, men du, jag vill läsa 37 också. 37, 38, 39. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: Om någon är törstig, kom till mig och drick. Den som tror på mig, som skriften säger, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram. Detta sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. Anden hade nämligen inte kommit än, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Ja, det är två saker jag tänker här som är lite intressanta. Det är att den Helige Ande kan få vara som en källa i våra liv. Och jag vet att du fick ju också ett ord här nu, Britt-Marie, här vid lovsången. Att det var någon som kände sig som en tom öken. Som att det liksom var tomt i sitt liv. Som att källan inte fanns där. Vet du, då kan vi bara få be: Helige Ande, kom med friskt vatten. Därför den Helige Ande bor i ditt och mitt liv. Så han vill alltid ge oss nytt friskt vatten som en källa. Men sen är också en annan sak här som är lite intressant i det Jesus säger här. Som kanske vi behöver bli påminda om. Alltså vid den här tidpunkten så kunde inte alla människor få den Helige Ande. Ibland tänker jag så här att vi kanske är lite bortskämda i vår tid. Vi som lever på denna sidan pingsten. För vi vet att den Helige Ande är till för alla trons folk. Men du vet, innan pingsten så var det bara kungen, prästen och profeten i det gemensamma testamentet som Gud fyllde med anden. Så då var liksom folket tvungna då att gå till någon av de här tre för att få höra vad Gud sa i deras tid. Men du vet, du behöver inte gå till mig och fråga vad Gud säger. Det är underbart, eller hur? Ha? Du behöver inte gå till mig. Du kan fråga själv. Därför du är fylld av den Helige Ande själv. Det är fantastiskt. Så det här behöver vi påminna oss om faktiskt, att det har skett en stor skillnad. Ja, varför behöver vi då den Helige Ande? Nu ska jag påminna er om några saker. För det finns hur mycket som helst i Nya Testamentet att tala om det. Det finns också saker i det gemensamma testamentet. För anden var ju som sagt var utgjuten där också. Men det är mycket mer kraftfullt i Nya. Men vi ska påminna oss om några saker. Vi läste ju, vad sa Jesus i evangelietexten? Men hjälparen, den Helige Ande, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt som jag har sagt er. Ja, här ser vi då att hjälparen, han ska hjälpa, den Helige Ande ska hjälpa oss och påminna oss om vad Jesus har sagt. Och nu hade jag tänkt att ta fram en person här som jag skulle pratat med innan, men som jag har glömt att pratat med innan. Men jag vet att hon kan gå fram här, för hon är van att stå här. Så jag undrar, lillemor, skulle du kunna komma fram här? Jag glömde fråga henne, det ska man ju alltid fråga då, men jag vet liksom att hon klarar detta ändå. Hon har redan stått här fram och sjungit idag, så att jag vet att hon fixar det. Du behöver inte säga något. Men jag ska bara visa en bild här hur man kan tänka omkring Fader, Son och Helige Ande. Och hur vi liksom kan tänka lite grann. Vad gör den Helige Ande idag? Jag brukar ta den här bilden när vi har Alfa och så här ibland. Jag tycker den kan vara lite intressant. Jag vet inte, ser du där, Ann-Louise? Så. Mm.
Här har vi Gud, kan du stå där bara så. Här har vi Gud. Där har vi Gud i sin fullhet. Mm. Och så har vi då Fader, Son och Helig Ande. Huvudet brukar man då beskriva som Fadern. Det är han som liksom, det är den som styr så, Fadern så. Och så idag, vad är Jesus? Ja, han sitter ju på Faderns högra sida. Så om du tar din vänstra arm och lägger den på din högra axel. Ja, där sitter Jesus idag. Och vet du vad det står om honom att han gör? Han ber för dig och mig. Visst är det underbart? Han ber för dig och mig. För idag är det ju så att Jesus efter himmelsfärden, han är ju inte fysiskt närvarande bland sitt folk idag. Han går ju inte här. Utan han var ju tvungen till att lämna, så att säga, jorden för att något annat skulle komma. Som skulle kunna vara utgjutet över hela världen. Och vad var det som kom? Jo, men det var ju den helige ande. Va? Så kan du räcka ut din hand bara så där så. Den helige ande kom på pingstdagen. Så nu är den helige ande liksom den del av Gud, eller hur vi ska uttrycka det nu då. Som finns utgjuten över hela jorden. För Jesus, han sitter här. På Faderns högra sida. Ibland uppenbarar han sig för människor som behöver det. Men det är ju den helige ande. Och vad gör den helige ande? Ja, han gör två saker kan man säga. Det första han gör för en människa som inte tror. Det är att han söker människor. Åh, vad han söker människor idag. Han går runt över hela vår värld och knackar på människors hjärtan. Speciellt nu i coronatiden när människor är så rädda för att dö och rädda för vad som ska hända och så. Då kommer den helige ande. Och vad gör vi människor då när vi kommer till tro på Jesus? Jo, vi tar ju tag i den helige ande, va? Så här. Och får ju vi kontakt, va? Med hela gudomen, du och jag. Det är underbart. Och genom tron på Jesus så kan vi komma till Fadern, in till inför hans tron. Så när du och jag går och vandrar här på jorden så går vi och håller den helige ande i handen hela tiden. Så släpp inte den här handen, mina vänner. Den behöver du hålla i, va? För att kunna få kraft, för att kunna få vishet, kunna få hjälp och vägledning. För det är den helige ande som liksom finns för dig och mig idag. Så han är utgjuten över hela jorden. Alltså en liten applåd för Lillemor. Tack Lillemor. Ja. Jag tycker det är en liten bra bild faktiskt som hjälper oss att förstå lite grann kopplingen med den helige ande. Så det är det han gör, han söker oss först och främst. Men när vi har tagit emot honom så håller han oss kvar i Guds rike. Och så finns han liksom inne i Guds rike, jag brukar ha Guds rike här nu, fårfållan har vi ju här liksom just nu. Och här inne är den helige ande med dig och mig. För att vi ska få hjälp, vi ska få kraft, vi ska få liksom allt vad vi behöver i våra liv. Så han är hjälparen som vill påminna dig och mig om allt som Jesus sa och gjorde. Så ni förstår ju att vi behöver den helige ande för att komma ihåg och förstå vad Jesus har sagt. Så det gör också anden då. Han hjälper oss och han kallar på människor. Och han pekar alltid på en sak, på Jesus. Han pekar aldrig på någon annan. Han pekar aldrig på predikanten som står här till exempel. Eller någon annan liksom så. Nej, aldrig. Han är bara blicken fäst på Jesus. Det är bara det den helige ande hela tiden pekar på. Men när han kommer sanningens ande så ska han leda er in i hela sanningen. Ja, så den helige ande, han kan inte ljuga. Varför då? Därför han är ju kopplad med han som är sanningen. Och sanningen, det är ju Jesus. Så den helige ande kan aldrig ljuga. Han kan aldrig komma med någon lögn. Precis som jag sa att Gud är helig så kan Gud aldrig komma och blanda sig med mörkret. För att Gud är bara ljus och den helige ande är ju en del av Gud så att säga. Han är ju Gud själv. Så då kommer han bara med ljus. Han kan aldrig ljuga. Och det betyder ju att ibland då kan ju det vara lite jobbigt för dig och mig. När vi vandrar med en helig ande. Därför han kan liksom avslöja mörkret i ditt och mitt liv. Det gör han. Därför vi bär ju på mörker. Vi kommer ju härifrån alla. Och vi har massa mörker och vi har massa tankebyggnader som liksom vi måste få rätt på. Vi måste liksom förändra så. Vi ska ju bli lika Jesus. Så när vi är här så vill han göra oss lika Jesus. Och då kommer han avslöja saker i ditt liv. Och det där kan göra väldigt ont. Därför du och jag kan bära på massa hemligheter liksom. Det kan vara hemliga tankar som vi liksom odlar i våra liv som inte är behagliga för Herren. Det kan vara hemliga saker vi gör när ingen annan ser som behöver avslöjas. Och då måste man ju säga någonting när man pratar om ordet avslöja. Därför då kan vi få en känsla av att nu ska någon stå och skratta åt oss. Det avslöja för oss, det är liksom ett ord som inte är så positivt. Det är ett negativt ord. Usch vad jobbigt att bli avslöjad. Ska jag stå där med skam?
Alltså lite så känner vi nästan. Oh, ska jag nu bli uthängd skamligt? Åh, nej. Det är helt fel tanke. Den helige ande vill avslöja, inte för att ge dig skam, inte för att ge dig skuld, utan för att befria. Han vill bara avslöja för att du ska kunna komma med det som är mörker i ditt liv, det som är synden i ditt liv, för att lägga det här på altaret. Så att du kan få bli fri från det som är din börda. Men det där är jobbigt, för ibland vill vi gärna hålla kvar vid det där, va? Men han är sanningens ande, så att han vill avslöja oss och han vill att vi ska bli fria människor. För vi blir inte fria om vi bär på massa saker som är mörker inom oss. Eller gör saker och ting som vi vet är fel och inte behagar Herren. Så han vill att vi ska leva i frihet. Och så länge vi behåller våra, så att säga, mörka godispåsar, så lever vi i bundenhet. Så därför vill den helige ande avslöja oss på ett positivt sätt. Men sen vill han också ge oss frid. Det är det som är så underbart när han avslöjar oss. När han liksom lyfter upp det här mörka vi har i våra liv. Och de här synderna som vi liksom har som gottepåsar i våra liv. Och så där. Och liksom vi får lägga av det. Vad får vi då? Frid. Underbart. Alltså bara fyller han oss med frid. Frid lämnar jag åt er. Min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Låt inte era hjärtan oroas och tappa inte modet. Det var ju det vi läste att Jesus sa i evangelietexten idag. Och jag tänker att detta är ett ord direkt in i vårt land 2021. För så mycket oro som det finns i vårt land och i vår värld just nu. Men han är fridens ande, han som räcker ut handen. Han vill fylla dig med frid från himmelen. För Jesus vill inte att hans barn ska gå omkring och känna ofrid och känna oro i sina liv. Utan han vill komma med en frid som är annorlunda, säger han. Världens rikes frid. För här har man ju också tal om frid. Här kan man hålla på med yoga och tänka att man får frid genom det. Men man kan också hålla på med mycket andra saker. Och vad är det då som världen vill ge allra mest för frid, så att säga? Som inte är någon frid, men som man ändå försöker få folk att tro är frid. Ja, i vårt land så tänker jag det framförallt en sak som är väldigt tydlig. Och det är att vårt land bombarderas med sexualitet. På alla nivåer just nu. Från barnsben och upp liksom, så ska allting handla om sex helt plötsligt. Du ska liksom, i alla tv-program, i allting nästan, så kommer det hela tiden in. Bara du har bra sex, bara du provar sex till höger och vänster, upp och ner och fram och tillbaka, så kommer du finna frid i ditt liv. Då kommer du finna tillfredsställelse i ditt liv. Då kommer allting bli som du längtar efter. Vårt land är ju oerhört sexualiserat på många, många sätt. Men du, vilken lögn. Eller hur? Jag menar, det är ju helt lögnaktigt. Det där ger inte frid. Och det här vill ju då den helige ande avslöja, det negativa mörker som även vi på något vis drar in i vårt sammanhang. För vi lever ju i, alltså vi finns ju här och blir påverkade. Och med det här säger jag inte att sund sexualitet mellan man och kvinna, det är något mycket vackert och något mycket positivt och så kan skänka både frid och tillfredsställelse i livet. Men det är när det blir på det felaktiga sättet som vi liksom matas med idag, då får vi ofrid i våra liv och det ger oss en bundenhet i hjärtat. Så det tänker jag, det är ett av de sakerna som världen ger oss idag. Men Herren vill ge något annat. Han vill ge oss den himmelska friden som går ända in i djupet av våra liv. Och har man smakat den friden, då vill man inte lämna den friden. För då vet man att den är god för oss. Så det är det ena som han vill ge oss frid. Men så säger han också att vi inte ska tappa modet. Och det ska vi inte göra, varför då? För du är ju bärare av hjälparen i ditt liv. Det är så lätt att du och jag tappar mod, särskilt nu när vi tittar vad som sker i vår värld och framåt och man funderar bara, hur ska det gå liksom? Och så tappar vi modet, vi tappar orken, vi tappar kraften, därför vi känner att det bara öser över oss massa. Och så säger Jesus, tappa inte modet mina barn, därför du har hjälparen i ditt liv. Han vill ge dig kraft, han vill hjälpa dig att se på ett annat sätt. Han vill fylla oss med ett övernaturligt mod. Och så vill jag påminna vad det står i 1 Korinthierbrevet 3:16. Vad säger Paulus där? Vet ni inte att ni är Guds tempel och att Guds ande bor i er? Alltså det behöver vi påminna oss om också, åter och åter igen.
Alltså titta på din kropp, vare sig du är ung eller du är gammal. Man kan inte tro att den helige ande kan finnas här. Jag kan ibland ha svårt att tro det. Men Guds ord säger att det är så, och jag märker att det är så många gånger. För jag får liksom ledning och jag får ord från Herren och så. Och det får nog du också, jag är helt säker på. Att han leder dig på olika sätt i ditt liv. Du är ett tempel. Med allt vad du brottas med allt vad du kämpar med, så är den helige ande i din kropp. Så eftersom vi är Guds tempel, så är ju faktiskt det så att den kraften som finns i våra liv, vet du, det var han som var med och skapade världen. Har du tänkt på det? Alltså han som skapade hela universum som vi kan se här. Det står ju att Guds ande svävade över vattnet, står det. Så allt det som du ser här utanför, som vi anar och förstår att det måste ha varit en enorm kraft för att detta skulle kunna bli hela den här skapelsen och universum. Det var ju samma kraft som mötte lärjungarna den första pingstdagen. Och det är samma kraft som bor i ditt och mitt tempel. Kan ni förstå vilken kraft vi har? Va? Nej, vi skakar på huvudet här allihopa. Bara, nej. Nej, men han vill komma med kraften och modens ande i våra liv. Så när vi känner att vi blir modlösa, låt oss då ropa till den helige ande. För du och jag ska inte behöva leva i fruktan. Paulus skriver så här i Romarbrevet 8, 14-15. Alla ni som drivs av Guds ande är Guds barn. Ni har inte fått slaveriets ande så att ni på nytt måste leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande och i honom ropar vi Abba, far. Alltså här säger han återigen, får vi en påminnelse. Vi har fått barnaskapets ande i våra liv som gör att vi inte behöver känna fruktan. Så står det så här i 1 Johannes 4:4. Han som är i er är större än den som är i världen. Och det här smakar jag på ganska mycket just nu. Jag liksom tuggar på det här i mitt liv. Alltså han som är i mig är större än den ande, mörkrets ande som finns i världen. Även om vi kan tycka när vi tittar ut att den anden är större. Eller hur? För vi tycker att han väller fram just nu. Bara. Men du ska veta det, att vi som finns här, vi har en starkare ande i oss. Så när det väl smäller mellan ljuset och mörkret, så vinner alltid ljuset. Därför han som bor i dig och mig är större än den som bor i världen. Så låt oss uppfyllas av anden, säger Paulus. Och förstår ni hur viktigt det är för dig och mig att vi ständigt och jämt lever och håller fast vid handen. Hela tiden bara, pom, helige ande, kom. Jag måste ha dig varje dag i mitt liv. Jag måste fyllas med dig varje dag i mitt liv. Han är limmet i ditt och mitt liv. Han är limmet i den här församlingen som vi har här. Han är limmet hos er som sitter hemma och i den församling du själv tillhör. Han är limmet för att vi ska kunna leva i den här världen och klara av den tid som vi lever i. Och jag tror att vi ännu mer behöver fyllas av detta. För jag tror att vi lever i snart i det som vi kallar för crescendot av denna tidsålder. Vi ser allihopa av oss, vi som känner till vad Gud säger i sitt ord, att vi går mot någon form av upplösning här så småningom över vår tillvaro, och Jesus kommer tillbaka och så här. Så vi behöver ha den heliga ande och få kraft och mod för att kunna stå raka. Så vänner, vänd aldrig den heliga ande ryggen. Utan be i frimodighet att han ska fylla dig. Och aldrig fundera över om du är värdig detta eller någonting sånt. Det är klart att du är värdig. Du är ju ett tempel som den helige ande vill fylla med Guds härlighet. Så låt oss alltid göra det. Vi behöver limmet. För har vi inte det så kommer vi smulas sönder. Och det är också därför, som jag sa i början av min predikan, att man kan möta människor från olika sammanhang och bara känna vi krokar ihop. Därför det finns en ton. Och som gör här i EFS-kyrkan i Örkeljunga, här, vi som är här, att vi klarar av varandra överhuvudtaget. Det är ju för att vi har limmet som liksom för oss samman. Därför vi är ju en mängd massa människor här som är väldigt olika. Tycker olika ibland, är olika, beter oss olika, konstiga ibland och normala ibland. Och ja, ni vet, hela alltet så, va? Jag menar, skulle vi inte ha den helige ande, skulle inte han limma ihop oss, ja då skulle vi inte klara det här, tror jag. Men vi behöver honom, för att vi människor är så olika. Men med honom så händer någonting fantastiskt alltså. Mitt i våra olikheter så kan vi alltså koppla ihop.
Så vänner, be om limmet i våra liv. Så vi ska be att den helige ande ska bjudas in morgon och kväll i våra liv, i våra gudstjänster och i våra olika samlingar. Kristi kropp är så beroende av limmet, den helige ande. Nu tackar vi och ber. Ja, Herre, vi tackar dig. Tack för att du är en enda stor limburk som vi bara får be att komma in i våra liv. Helige ande, Herre, påminn oss varje dag om att vi behöver be mer av hjälparen, kraftens och fridens ande i våra liv. Tack att du bara vill komma och fylla oss nu med din närvaro och att du vill ge de tomma kärlen nytt vatten. Att du vill fylla på den här källan som vi har i vårt liv så att det får börja flöda igen, Herre. Och finns det nu saker i våra liv som liksom har gjort att flödet har stannat? Det kanske är så att det finns synder i våra liv. Det finns tankemönster i våra liv. Det finns saker som vi håller på med i våra liv som liksom gör att flödet stoppas. Då ber vi dig, heliga ande, du som är kraftens och kärlekens ande, att du avslöjar var de här propparna sitter i våra liv. Så att vi kan få leva med ett friskt källflöde, Herre. Mitt i våra liv och mitt i vår gemenskap så att vi får tillbe dig och upphöja dig. Tack helige ande för att du bara vill komma med kraft just nu hos oss som är här men också hos de som sitter hemma och deltar i gudstjänsten. Lovat vare ditt underbara namn. Amen. Men nu är det så att vi ska inte sluta riktigt här utan det är så att det är några här som har fått några tilltal här. Vi vill ju gärna försöka vara en gemenskap och en församling där vi på något vis ändå vill vara beroende av den heliga ande. Och vi tror ju att den heliga ande vill tala till oss helt enkelt. Att den heliga ande vill säga någonting till oss när vi träffas. Och han vill komma med upprättelse och mod och uppmuntran. Så det är några här nu som jag vet har fått någonting. Ann-Louise och Britt-Marie, ni får gärna komma fram här.